Hei, dette er Mikkel Thommessen i Seilmagasinet. Ja, hva fint at du ringer. Hei du. Får jeg høre litt om planene dine? Skal du til Ålesund, var det det du tenkte? Ja, for jeg tror at det er den absolutt beste avferden. Du vet Ja. at skal du ned mot Atlanten, södra Atlanten, vet du det? Alltså själva distansen är lika lång som från Bohuslän. Ja. Fast i Nordsjön och Skagerrak, där ligger vinden emot, vet du, så att då blir det dubbelt så lång sträcka när man måste kryssa, och det tar 3 gånger så lång tid, va? Plus utanför Hebriderna och Skottland där så har du Golfströmmen som ligger emot. Men kan du komma ut från Öresund och segla västerut Ja. och segla väster om Färöarna, då kommer du bort från det värsta utav Golfströmmen, och så får du bättre vindar också. Och så runt Island är det en ström som går medsol, så då kan du dra lite grann nytta av den, vet du. Ja. Och så tänkte jag komma ut en bra bit väster på så sätt, vet du, och komma ner. Så att i och med båten är så liten att du kan ta den på släpkärra, vore det allra bästa att komma från Öresund, och det är ju väldigt vackert där också, vet du. Veldig fin tur Så over fjellet til Ålesund, ja. Men ja. fortell meg litt om planene dine videre. Altså, du skal, når du kommer da sydover på vestsiden av Skottland og England, så skal du da fortsette. Du skal fremdeles seile jorden rundt, ikke sant? Ja, jag tänkte det, men jag får inte plats med så mycket mat i båten, vet du. Plus att nu var det här med corona försenat också. Jag hade ju tänkt åka i maj redan, vet du. Det gjorde jag ju vid förra försöket. Ja. Utan jag kommer nog att segla ner söderut och segla ner och hålla till i ungefär som en filosof i Sargassohavet. Försöka vara ute där. Jag har mat för en 100-110 dagar, och kanske till och med 120 dagar. Ja. Så segla omkring där och tills maten tar slut, och ja, bara vara liksom en filosof och leva där och hoppa i vattnet och bada och ta det lugnt, och sen så rita och på nästa båt och skriva och sådär, vet du. Och sen så kanske åka upp till Azorerna eller Madeira och fylla på med mera mat, och så ska jag väl tillbaka till Sverige så småningom om något år och börja på en ny båt som är väldigt mera lastutrymme i, så jag kan vara ute längre tid till havs, vet du. Men Så det är du, väl. hvor gammel er du egentlig nå? Du er 79? Ja, jag är 81, jag är född 39. Akkurat, du er 81, ja. Ja, jag är född i april 39, vet du, innan kriget började. Så att Da er det jo fint å legge planer om å bygge en ny båt og dra på en ny tur om noen år. ja. Jo, man får hålla på, vet du. Ja. Er du fornøyd med båten din sånn som den er nå, da? Förlåt? Er du fornøyd med båten din? Ja, den er bra. Ja. Den er veldig fin og seglar bra og sådär, men nu är det så mycket mat och så är det, så att det börjar bli väldigt trångt, va. Ja. Det är inte så mycket plats längre, va, för att ja, det är ju mat och vatten för en 120 dagar, tror jag. Och så ska man ju ha varma kläder och ja, det är en hel del andra saker man måste ha. Och det är en ganska liten båt, den är bara, ja, den är 5,80 lång och 1,20 bred. Och så går den 20 centimeter djupt i vattnet. Så att det är en liten båt, vet du. Men du er redd for å reise gjennom Norge. Du tror at det kan være vanskelig? Ja, man får inte åka dit som svensk längre, vet du. Jeg trodde at du kunne, hvis du tar en karanteneperiode på 10 dager, så kunne du det, men. Ja, jag tror inte man får det ens, vet du. Jag tror inte du får. Men jag har hört nu att om man har något arbete i Norge, då får man göra det.
Men jag vet inte om det kan räknas där som arbete eller något sånt, vet du. Så att jag är ju författare och det här är ju, kan man säga, ett arbete. Jag lever ju och håller ju föredrag och skriver böcker och sådär om det här, vet du. Ja, jag menar att jag vet inte det. Det är möjligt att finna ut om kanske, men jag vet inte hur det träffar dig. Men du säger att du ska ha med dig två fotografer, två filmfotografer och en chaufför, så det blir fyra, ja. Det blir fyra personer. Ja, och vi ska ju inte prata med någon, utan vi ska ju bara hålla oss där, och det är bara från svenska gränsen direkt ner till Ålesund och släppa av mig, och så åker de tillbaka med en gång sen. Så jag tänkte, om du kunde höra med någon myndighet och kanske skärma dem, om man kanske kunde få någon dispens eller reda ut det på något sätt, så vore jag väldigt tacksam. Jag kan inte svara på stående fot vad som är möjligt att få till, men jag ska företa någon undersökelse, så kan jag låta veta. Men våra läsare är ju väldigt intresserade i vad du företar dig, så att denna samtalen här tar jag på ljudband. Slik at vi kan publisere den i vår lørdags podcast. Så du kan være vår lørdags gjest. Ja, men det vore ju fint, vet du. Och du vet att jag vill ju inte åka ut på Nordsjön, vet du, för man vet ju inte vad det blir för väder där. Det kan ju bli kuling. Ja, om man får ju alltid räkna med det värsta. Det kan ju ligga vinden emot och det kan bli vindstilla och det är ju trafik och oljetorn där, vet du. Så det är ju väldigt mycket säkrare att åka från Öresund. Ja. Hur mycket vind håller båten din då? Förlåt? Hur mycket vind håller båten din? Ja, är man bara långt från kusten så tål den ju en hurrikan, vet du. Den tål ju allting. Ja. Den kan ju åka ner för Niagarafallet utan att det är något problem. Så att den är ju otroligt stark. Och jag menar, det är ju små segel. De är ju bara på två. Det är ju tre master på den nu. Och det är bara, de är väl, ja, 1,90 över däcket. Och varje segel är 2 kvadratmeter. Du kan ju titta om du kan hitta det. Du kan lukka båten helt så att du kan sitta inne under däck. Utan att det kommer vann in. Ja, jag har ju ett ventilationssystem, så du säger. Luften kommer in i en kanal och den här kanalen går tvärs över båten och så går den ner till botten. Mm. Och där kommer luften ut, så att även om båten ligger upp och ner på så kommer inget vatten in, ser du. Mm. Så att, den är väldigt säker, och så är det luckorna, de är helt hermetiskt täta och allting är tätt. Allting ligger stuvat i båten. Surrat. Ja. Så ingenting kan komma loss. Att det kan inte hända någonting. Och du vet, när jag ska ut i Sargassavet där nere i, ja, du vet, i juli, augusti, september, det är ju sån här hurrikansäsong där, va? Så att det kan ju komma hurrikaner upp också, vet. Men det behöver jag inte bekymra mig om, i och med att båten är så säker, va. Hur många böcker har du med dig där på turen? Ja, nu är det 10 000. Men det är med den här på iPad. Ja. Så att det är ju en revolution nu. Jag har ju köpt från Amazon och sen har jag Wikipedia på 6 språk. Ja. Engelska och franska och tyska och norska och svenska och danska och ja. Och så har jag ju sjökort för i stort sett hela världen ombord också nu, vet du. Men har du då energi från solceller? Ja, just det. Inte vindmöller eller något? Nej, du vet, sådana här vindflöjor, du vet, när båten kastas runt, vet du, då åker den ju ner i vattnet och, ja, och förstörs och så, va? Ja. Men nästa båt så tänkte jag ha sån här, det finns något med Sea-Watt, man kan släpa i vattnet, vet du. Ja. Men den här båten är lite för sakta för det, vet du, så att det fungerar inte med de farterna men i nästa båt så, men solceller fungerar bra, så. Men i nästa båt, ska den vara större den då? Det blir en kanotkryssare, så att den blir 20 cm bredare, men den blir 2 meter längre. Ja. Så att den blir ganska lång och smal, den blir 6 bredd lång, vet du.
Ja, så det blir en bedre seilbåt. Ja, just det. Ja, den här är inte dålig den här, men nästa kommer bli bättre än andra båtar. Det blir det. Men den här är ju en ganska liten båt. Men den, ja, man vet ju inte hur det blir ut och sådär, men det kommer ju ta sin tid och har inte så himla mycket pengar heller, va? Men på något sätt, jag håller på och skriver på en bok om mina idéer, vet du. Sen, Ja. till exempel nu i förra veckan satt ut en grej om stabilitet, att de flesta använder ju kördeln för att få rätande moment. Men jag använder mer och mer av flyskraft och sådär, va. Så ja, jag håller på att experimentera med olika idéer och olika riggar och sådana saker. Och ja, jag har kommit fram till något riktigt bra nu, tycker jag i alla fall. Ja, du kan ju säga det att ni på tidningen är intresserade av det här också, att det kanske kunde vara bra för folk att veta det, att det är en väldigt fin sätt att komma ut på havet genom Ålesund då till exempel. För det är djupt vatten utanför där, vet du. Till exempel utanför bergen, där finns det, håller de ju på med oljetorn och grejer, vet du. Men det finns ju inte här, och sen så, ja. När tänker du resa då? Jo, i början på juli. Det. För då är det den bästa månaden. Då är det de bästa vindarna där uppe. Och det är minst kulingar och så. Så det kan man säga om en månad ganska precis. Akkurat. Ja. Det blir väldigt spännande. Men Sven, jag ska undersöka lite ting och så hör du fram mig. Och så lager vi en sak på detta till vårt lördagsporträtt. Som du da her ved deg. Ja, vad fint. Ja. Ja, men tack så mycket då. Så får du ha lycka till. Får du hålla dig frisk? Ja, det får jag göra, så du. Ja, hej så länge då. Hej så länge.